Då ska vi se om vi kan ändra lite på typsnittens bas. Typsnittens storlek kan jag visa också. Det kan vi göra. Så vi kikar in här och så tänkte jag att nu har jag ju standardinställningarna på det typografiska gridet. Och så ska jag, nu lägger jag den bilden precis i underkanten. Det kan jag göra. Och så tar jag, bara för att jag ska kunna se skillnaden, så lägger jag en ny flik exakt likadant precis i jämte. Och så ska jag ändra en inställning här. Så ungefär, va? Det är svårt att få den alldeles exakt. Alldeles exakt. Men vi får kanske vara nöjda med... Ja, vi är nöjda med det. Så. Ja, det blir exakt. Så, då ser vi. Det kan vi se där. Vad vi ska göra nu är att leka lite med typsnittets storlek och framförallt radhöjden. Så ska vi se hur det här magiska numret påverkar radhöjden och läsbarheten. Så nu går jag in här i min style sheet. Och så tar jag den här när det gör jag inte. Där är jag. Här. Typographic Default Less. Överst där så finns magiska numret och basfonten. Så om jag tar det och kopierar över det till mina inställningar här. Så skulle jag kunna ändra de två lägena som stöds av gridet idag. 22 pixlar och 24 pixlar. Och då ger det när man matchar det till 16 pixlar så ger 24 pixlar. Ger en radhöjd av 1,5 em. Eller 1,5. Och om man då kör ner det till 22 pixlar så kan inte ens räkna. Så blir radhöjden mindre, kanske 1,375 eller någonting. Så den blir mindre. Det är två radhöjder som man ofta pratar om när man tittar på typografi. Så. Men man kan justera dem. Men vi kör på den där. Så då tar vi 22 pixlar och så ska vi se om det påverkar någonting. Och så får man ju se vilken man tycker är bäst om då. Nu har jag de här två sidorna. Tar jag laddar om den sidan och så får jag nu en radhöjd som då är 22 pixlar istället. Lägger jag den där uppe precis vid bilden. Så. Så skiftar vi bara och så ser vi jämför här en mycket luftigare högre radtext. Vilket till en viss nivå förenklar för ögat att träffa raderna och se vilka ord som hänger upp på en viss rad. Medan den här är mindre då. Som har det magiska talet är 22 istället för 24. Så får man en mer kompakt text och mindre radhöjd. Och så får man fundera på om det är det man vill uppnå. Det kan också vara att vissa typsnitt passar sig bättre för större radhöjd. Och andra passar bättre för mindre radhöjd. Så man får helt enkelt där på något sätt känna sig fram vad man själv tycker är läsbart. Och inte när det blir för mycket luft och inte. Jag gillar lite luft så jag brukar landa åt det här hållet. Så då. Men det var väl en bra dag. Om vi nu ska ta och slå om. Ska vi se om vi kan ändra bas. Säg att man av någon anledning så vill man göra en webbplats som har en större läsbarhet. Så vi slår på 18 pixlar på grundstorleken på fonten. Så skulle vi också kunna göra det och så kan vi se om det kan vi se om det får någon effekt på vår style. Så nu tar jag det där fallet och så laddar jag om den där sidan. Samma radhöjd, förhållande mellan raderna. Men texten blir lite större. Och om jag då går till den här sidan och så tar jag med 24 pixlar istället. Så får vi den att jämföra med. Så kan vi ta och jämföra den. Laddar vi om den där sidan. Vi har samma radhöjd och den stora radhöjden med lite större grundtext. Och det kan ju också vara lite beroende på vilken typsnitt man väljer så lämpar det sig mer eller mindre med större eller mindre font. Eller beroende på vilken webbplats man gör så kan det också spela roll vilket typsnitt man väljer att ha. Har man mycket text, lite text där. Men vi har i alla fall de möjligheterna att justera gridet och går man då in i översta delen av gridets style, default-stylen, så ser vi alla andra variabler som vi kan
ställa om, och om vi vill ha en border på de rubrikerna, annars kan vi bara definiera om dem till 0 pixlar. Och om vi vill byta färg på bottenborden så kan vi också göra det. Och så vidare. Men jag tror vi nöjer oss där med det där. Känns som vi har kickat igång griddet. Du vet ungefär hur du kommer igång och anpassar det och kan aktivera det och göra ett medvetet val av din bastypografi. Jag tror att det är bra så här långt. Gott. Kör på nu, syns vi.